Tjena på er! Då var det dags. Idag är det dags att testa Holiday Shells. Här mina vänner får vi backa tillbaka till 1991 och ett försök att få de här pjäserna godkända i Sverige. Men det gick inte. Och visst hade det varit häftigt om de här hade kommit till svenska marknaden. Men nej, så tyckte inte myndigheten. Och vad är Holiday Shell för någonting? Öppnar man paketet så hittar man det här. En mörsare, en pappkartong och en hel hög med bomber. Här i, längst ner, sitter kastladdningen. Här uppe är effekten. Nej, vi måste öppna den här. Kan vi få ur den här, tror jag. Så. Den här har sett bättre dagar. Den var lite sprucken där. Man tar sin bomb. Vecklar upp stubinen. Och sänker ner i röret. Så egentligen är det som en omladdningsbar airbomb helt enkelt. Och det var väl just det som fick den här att inte blev godkänd då. Att man återladdar mörsare i ett rör som man har skjutit någonting ur. För att det finns ju risk att man faktiskt... Det ligger glöd kvar och sen så tänder det när man lägger ner nästa i röret. Men var kommer den här ifrån? Det vet jag inte riktigt. Det är Horse Brand, det är alltså en samling med olika fabriker i Kina som den är märkt med. Den är DOT-klassad. Det står på bomberna. Här, DOT-klass C Common Fireworks. Och det betyder att den här är gjord för amerikanska marknaden. Så jag tror att den här tillhör att det kommer från amerikanska marknaden. Och den här svenska texten är ju bara påklistrad utanpå. Jag kan gissa att det här är helt. Det är en pjäs som var godkänd för den amerikanska marknaden. I vissa stater är det fortfarande godkänt att ha omladdningsbara rör där. Men när man gjorde försöket här i Sverige så gick det som sagt inte. Jättekul att prova denna. Nu ska vi vänta på mörkret och sen ska vi ta några stycken och se om vi kan få fyr på dem. Häng med hörni, nu kör vi! Nu så hörni. Kolla det där backdropet. Alltså. Magiskt. Magiskt. Helt vindstilla. Ja, kallt som attans. Men nu är det dags att prova dessa Holiday Shells. En härlig 80-talsprodukt. Tyvärr, som sagt, så blev de förbjudna i Sverige. Men det kom in några askar för test. Sen kom de aldrig tillbaks. Och jag var rädd. Nu ska vi ta och rigga lite mer. Jag ser ju den här foten funkar. Den är sprucken i botten. Så vi gör en bra bas åt den. Så att den inte välter. Då har vi en titt lite närmare på en sån här. Som jag sa, det är lyftladdningen i botten. Och i toppen av effekten. Och så hänger det ihop med en stubin. Tyvärr är det plast. Alltså det var ju plast på 80-talet. Jag tycker inte om det för det skräpar ner så mycket. Men nu långar det här. Står ingenting. Bra. Tyder att den har nått botten. Ska vi ta en tändare så kör vi den här. Kom igen stubinen.
Wow! Herregud! Jag trodde det där skulle vara dåliga. Vilken break! Jag måste prova en till. Den här ska ju iväg till en samlare sen. Har jag lovat. Nej, vi måste prova den här. Jag tror att det var det här som kanske fick den förbjuden. Att man måste ladda om det här röret. Det gäller att hålla järnkoll på att det inte är något där som ligger och glöder. Då kan det bli väldigt otrevligt om man laddar nästa. Det är big no-no att hålla på att ladda om rör. All right, haha, tar vi en till. Stjärnor överallt. Liften var väl lite dålig, va? Coolt. Vilken bit fyrverkerihistoria. Jag ska inte skjuta fler. Det är synd. Men det finns så få kvar. Men vilka breaks. Jag trodde... De jag sett på video. Jag har sett det på en YouTube-video tidigare. Så breakar de riktigt bra. Men... Det var riktigt bra. Faktiskt. För att vara en liten 1,5-tummare. Från 80-talet. Ja. Jag är nöjd nu, hörni. De andra bomberna får följa med till en hylla någonstans i Sverige. Det blir fint bakom glasögon. Kul att ni tittar. Kul att ni uppskattar mina nostalgifilmer. Det är jätteroligt att göra dem. Och så härligt och få möjlighet att prova en sån här bit av svensk fyrverkerihistoria. Och ännu roligare att dela det med er. Ta hand om er där ute. Vi hörs igen snart. Hej!